1335. För en funktion vars graf är en rät linje är f av 2 är lika med 6 och f av 0 är lika med 3. Vilken lutning har linjen? Det är bra om ni kan identifiera att den här är x och den här är x. Och den är y och den är y. Så det är bra om ni kan skriva den i koordinat 2 och 6. Och sen har vi 0 och 3. Och det är det mycket, mycket lättare. Alltså 6, eller vi börjar här. Det spelar ingen roll egentligen, men vi börjar här. 3 minus 6. Dividerat med 0 minus 2. Så har vi negativ 6 är negativ 3, förlåt. Negativ 2. Så har vi negativ, negativ, det är positiv. Då har vi 1,5. Positiv blir det. Jag ska göra så att även om ni gör det på annat sätt, alltså ni börjar med 2 än med 6 istället. Så har vi k, jag löser den. Vi börjar med 6. Så 6 minus 3 dividerat med 2 minus 0 istället. Så ser ni att det är 3 halvor i alla fall. 1,5 ändå. Så det är exakt samma. Vilken koordinat vill ni börja? Börjar ni här så börjar där hela tiden. Börjar ni här, se till att ni börjar där hela tiden också. Så får ni samma k-värde.